Fattor! Istället för att bara lägga på så brukar vissa personer börja skrika och gorma och bli upprörda. Här kommer en jätterolig blandning. Vi börjar med den här. Internet och tv-boxar brukar oftast få folk att se rött. Det här är trigger-ljudet. Jag spelar in det. Vet du vad jag ska göra nu? Ska ta och dra till helvete din lilla skit? Och sen ska du skjuta upp och sitta och hota folk med att du sitter och utfärdar fakturer. Utfärda din jävla faktura! Så kan du torka dig i arslen med den! Men din lilla jävel! Jag har inte du det på band nu? Men jag har inte hotat dig. Nej, har du det på band då? Ja, om du sitter och säger att band är smasigt, då åker du Konsumentverket. Det kan du räkna med. Det finns på band nu. Eller tänker du förstöra det här bandet också? Utfärda din faktura så kan du torka dig i arslen med. För vi kommer aldrig att betala. Sen i februari har jag hållit på med det här helvetet. För att den har missat inspelningar. Så sent som idag missar den två inspelningar till. Bandspelare används inte längre. Samtalet kan komma och spelas in i utbildningssyfte. Det finns ju för fan lag på att vi ska spela in samtalen för att det inte ska bli några tvivelaktigheter. Ja, tack så mycket. Inte på band. Nu vill jag ha ditt namn så jag får reda på så jag kan polisanmäla dig på ofredande. Ja, men nu är det så här. Jag heter Charlie. Nu vill jag ha ditt namn så jag kan anmäla dig på ofredande. Fattar du det? Men varför? Nu ska jag ha ditt namn för du ringer från ett hemligt nummer. Ja, det... Nu polisanmäler jag dig för ofredande. Jag har bett dig att skjuta upp och ringa mig. Gör det då. Jag ringde informationssyfte för jag ville berätta. Ja, den här gubben fick lite freak out och var rolig. Han trodde han pratade med en som hette Jill. Ja, det gick. Du, jag hör att det är Jill bakom. Får jag prata med henne? Ja, du får snacka med Jill igen. Tjocka fett då. Din jävla ärkning. Ta och kom till mig så ska jag ta och slå ihjäl både dig och din gubbe. Nu kommer du över och slå en kvinna va? Jag kan slå ihjäl både käringar och gubbar. Va, perfekt. Det har jag gjort förr. Då kan jag du slå ihjäl dig. Du kan få slås med min fru. Ja, varje söndag så får man problem när man ska ringa massa nummer som lyssnarna har bestämt och vad man ska säga och sådär. Då kan en son till en kvinna bli lite arg också. Det är kul. Det hör väl jag. Jag har hittat att ha jätteproblem. Det brukar hända varje söndag faktiskt. Varje söndag får du problem. Ja, klockan 19. Visst, och du vet mycket väl vad du har för problem. Berätta. Så ju mer jag pratar, ju mer problem får du, eller hur? Och sen så går det efter en stund och så är det bra. Det där är inte jag intresserad utav. Jag tycker det är jobbigt när du säger så till mig. Dryge jävel, lägg på för fan. Jag kommer att trycka upp ett baseballträ röven på det. Vad är det tror du går igång på, va? Är det din morsa som är psykolog? Ja, min morsa är psykolog. Hon skulle också kunna tycka på ett fett jävla baseballträ i en röv. Låter hon dig prata sådär? Jag skulle kunna checka. Du, lägg på. Glöm det här numret. Ursäkta. Kommer hit så får du en bazooka i huvudet. Får jag huvudet? Gå dö. Vad skulle du göra om en okänd person ringde upp och trollade och sa att någon i din närhet hade gjort någonting som de inte har gjort? Lägga på luren förstås. Men den här kvinnan blir istället upprörd. Helt utan anledning. Hörru du. Ja. Jag tänker spåra det här samtalet. Ja, men varför blir... Nu talar du om vad du heter och såna här dumheter vill jag inte vara med om. Ja, men alltså... Tala om vad du heter, din idiot. Ja, men jag ville ju bara väl. Alltså, ett barn... Ja, då ska du skita i och ringa till folk och idi... Men lugna säga ner. Dumheter och jag vill inte veta av dig och mer. Lugna ner. Nej, det tänker jag inte. Och håll käften om att min man har onanerat i skolan. Han har det, men... Han har inte gjort det. Håll käften! Han har det, men bli inte så upprörd. Hallå? Alltså jag måste ju bara säga det här. Det här är bara för hennes bästa. Jag måste berätta det här om dig. Jag är sjuk, den där stolen. Ja, det är väl där det är frågan om. När hon skriker som en apa i luren är jag sjuk. Allt är bara fun and game och vi tycker egentligen om alla som blir uppringda. Speciellt den här mannen. Han blev väldigt arg när han blev uppringd och skulle gå upp på morgonen och jobba. Men det här är Eurocops jobb, så då fick han lite problem. Är du dum i huvudet? Jag vet vem du är. Jag kommer förbi dig nu. Ja, kom hit nu. Okej? Okay. Jag kommer, jag lovar dig. Ja, kom då. Jävla idiot, alltså. Du är dum i huvudet. Jag har ingen skoter. Fattar du inte det? Vad är skotan då? Du är slut, eller? Vad har du skotan? Du är slut i huvudet, din jävla idiot. Det är du som är slut i huvudet. Jag plockar dig, vet du det? Jag kommer att plocka dig, jävla idiot. Ja, hallå? Men lägg av, jag måste åka och jobba!
Jag kommer över annars, fattar du det? Jag har inget med dig att göra. Vad jobbar du som? Lägg ner för fan! Jag ringer snut när det kommer över. Det är skoterförare. Lägg ner! Du kör lägg skoter. Ner. Du kör skoter. Lägg ner! Annars är du illa ute. Va? Lägg ner! Va? Ringer du en gång till, då är du rökt. Jag lovar dig. Lägg ner! Du ryker ingenting. Lägg ner! Ryker från skoten. Ryker från skoten. Lägg ner! Ryker från skoten när du ryker förbi. Fattar du det? Fattar du vad jag säger? Sluta köra omkring. Lägg ner! Sluta köra omkring. Lägg ner! Kör inte omkring. Lägg ner! Och de här blev väldigt triggade av Lasse Bengtsson när han ville ringa upp och ha en liten debatt. Hej Freja, det är Lasse Bengtsson här. Från dra åt helvete! Varför kan man inte ställa en fråga om debatt? Vem är du? Lasse Bengtsson. Dra åt helvete ditt jävla as! Vad fan? Dra åt helvete! Du är så jävla vedervärdig att jag blir rädd för din hjärna. Tycker du jag är dryg? Ja. Ursäkta, men jag har så jävla mycket belägg för vad fan du håller på med just nu. Psykiskt sjuka är psykiskt sjuka. Det är så sjukt. Alltså, det är så sjukt. Det är så sjukt. Hur kan du göra det? En sak ska du fucking veta. Fucking veta. Du ska veta vad din plats är. Vet du vad, nu tycker jag att faktiskt att du kan dra åt helvete. Och så tycker jag att du kan ta ditt ansikte och stoppa ner det i en bajamaja med en massa bajs. Tvätta dig ren med bajs, spia och piss. Och sen kan du fatta vilken plats du har i det här samhället. Hej då! På tre dra åt fucking helvete. 1, 2, 3. Dra åt fucking helvete! Där hon blir så arg när hon blir anklagad så hon börjar skrika. Det här är en klassiker. Du har inte rätt på en enda stavelse. Ulla Stava. Vad heter jag i efternamn? Sluta slå ditt barn. Vad heter jag i efternamn, sa jag? Nej, nu blir du arg. Ja, det blir jag. Varför blir du så arg på mig? Därför att du vet inte vem jag är. Du vet inte vad jag heter. Vad sa du, du vet Ulla? Inte var jag bor. Vad heter du? Skit på dig. Gör det själv, för helvete. Skit ner och får du rantiga ben. Vad heter du? Ja, skit ner och får du ja, rantiga. Ja, det tror jag att du heter. Skit ner dig. Gå och häng dig. Ja, man brukar säga att det är de svagaste och minsta hundarna som gläfsar och skäller mest. Och här har vi ett exempel på det. Oh, du säger inte håll käft till mig. Nej. Det är jag som säger det. Nu lyssnar du på mig. Okay. För att jag kommer upp. Ringer du mig en jävla gång till och gör någonting, då kommer jag upp och lyfter ut dig. Hör du vad du gör med våran familj? Du förstör din jävla familj, din jävla idiot. Vi ska skiljas alltihopa på grund av er, din jävla idiot. Jag kommer upp och jag ska spöja skiten av dig. Han vågade aldrig komma över. Det här är ju bara ett litet axplock. Det finns hundratals, om inte tusentals, med roliga Eurocop-samtal, det vet ni. Hallå. Och glöm inte tummen upp och prenumerera och trycka bell och allt vad ni kan göra här nu. Eurocop.nu. Och du kan självklart skaffa lunacop.se om du vill stötta oss så vi kan fortsätta göra material. Eller patreon.com/Eurocop. Link is in the description.